Fan vad det luktar, kvinna. Oj, förlåt. Jag har någonting jag måste berätta för dig. Prata, kvinna. Dottern våran. Jag hade inte ståndan och ta gärna. Fan vad det luktar, kvinna. Det luktar, kvinna. Spelar det in? Ja. Vad det luktar, kvinna. Åh, tack. Du Torst, jag har nog berättat för dig. Ja. Jaså? Du vet ungen våran, Storsen. Jaså? Det luktar, kvinna. Ja, tack du. Du Torsten. Jag har någonting jag måste berätta för dig, ja. Prata ut, kvinna. Jag har